Donald Trump har de sista 6 månaderna gjort saker som i normala fall borde skapat panik på marknaden och bland amerikanska storföretag. Men de har inte riktigt reagerat. Varför? Är marknaden blind och i så fall på vilket sätt? Det här är Världsekonomin med Katrin och Claes. Så en första fråga till dig, Claes, eftersom jag känner att du bör ta ansvar för detta. Har du och jag... Jag är marknaden. Nej, tvärtom. Jag känner att du bör ta ansvar för ifall du och jag har haft fel de sista 6 månaderna. När vi har suttit här och i podd efter podd hetsat upp oss över olika rörelser, främst i avkastningskurvan på amerikanska statsobligationer och ränkat pannan och sett ut som att hela huset brinner, och sen i själva verket så är väl ändå den stora bilden så här långt av den här dramatiska resan som vi har varit med om och fortfarande är på just nu, att det är ganska lugnt. Absolut, det är det. Finansiella marknader är väldigt lugna och det betyder ju att kurser stiger, börsen går upp, kreditspreadar, alltså den ränta på vilken företag lånar pengar i marknaden, den är låg, vilket innebär att investerare inte kräver särskilt mycket riskpremier. Så det är absolut ett lugn. Och som ju helt klart kan man säga kontrasterar till den bild som vi bedömare gav för bara några månader sedan, och då var ju också marknaden mycket stökigare. Så att marknaden har inte alltid rätt, och det är väl kanske det delvis vi ska gå igenom. Det är det vi ska delvis gå igenom här. För att om man tittar om man låter världens ekonomer titta på det som Donald Trump har genomfört, så skulle de ju säga, eller en majoritet av världens ekonomer i alla fall, att det här är saker som borde vara väldigt dåligt för de som har kapital och investerar i kapital. Så kan det vara dåligt för andra människor också, men om vi bara fokuserar på marknaden och storföretag. Så det som Trump har gjort, de här tullarna fram och tillbaka, näringslivet vill ju alltid säga att de vill ha förutsägbarhet och tydlighet och tydliga spelregler. Nu har vi haft den raka motsatsen i världens största ekonomi, kan man säga utan överdrift, de senaste månaderna. Ändå, det är inte kris och katastrof. Andra saker som Trump har gjort, ger sig på amerikanska centralbanken, självständiga centralbanker är sånt som sägs vara bra. Det borde också vara dåligt eller skapa rädsla på marknaden, det han har gjort där. Neddragningar på forskning är ju sånt som man brukar säga inte är bra för tillväxten på lång sikt. Och även den här invandringspolitiken med deportationer är det ju många ekonomer som skulle peka på som potentiellt ganska dåligt för amerikansk ekonomi, om så bara från ett ekonomiskt perspektiv. Så att han har gjort många saker som enligt skolboken borde vara dåligt, och ändå det här lugnet. Och jag tror att du är inne på en sak där du sa på lång sikt, och det är ju svårt för marknaden att hantera den här långa sikten. Hur ändras trenden på lång sikt? Det är ju jätteviktigt om man tänker att man är en evig investerare. Men det är lite grann det här med en fågel i handen relativt 10 i skogen. Att det är svårt att veta vad som händer sen. Jag tror att det är liksom en nyckelförklaring till... Alltså att man hellre gör vinst på en fågel det närmsta kvartalet än tänker på dem. Hur många sa du att det var i skogen? 10 tror jag. Eller tänker på dem. Till exempel. På dem. Valfri siffra som ska ha högre än 1. Okej, ja precis. Men lutar du mer åt att du och jag har haft fel eller marknaden har fel och den kommer förstå? Ja, men jag tror att det som var fel och som jag också kan ha haft fel i, det är väl det som är den omedelbara konsekvensen av tullar, är ju, eftersom det är en skatt som betalas de facto av importören. Så långt vet vi, alltså så länge det är implementerat, för man kan ju ifrågasätta hur snabbt den går fram. Men vi vet ju att tullarna har höjts, och givet att hjulen snurrar som de ska, kvarnarna mal, så betalar ju importörer in det här. Men var landar slutnotan? Och här har det funnits bedömningar som har varit för ivriga, kan man säga. Alltså, ja, men det här kommer höja inflationen väldigt snabbt och väldigt brant.
Och det kan vi se att så har det inte blivit. Vi ser att inflationen är snarare fortsatt hög i USA. Hög utifrån perspektivet att den ligger ju ungefär 1 procentenhet högre än Feds inflationsmål på 2%. Den har inte direkt skjutit i höjden. Den har inte direkt gått upp brant. Men å andra sidan så är det kanske mer en timingfråga än en fråga att det är helt och hållet fel. Har man fel timing brukar vi säga, då har man fel. Men det kan ju vara så att det är för tidigt att dra några slutsatser. Juryn är fortfarande ute. För nu är du inne på ett par olika saker. Så jag tänkte att låt oss vara lite systematiska här. Om vi utgår från att marknaden har varit blind förr, den kan mycket väl vara blind nu. Vi får se. Juryn är fortfarande ute, säger du, även om jag inte vet om man kan säga det på svenska. Men jag förstår vad du menar. Om marknaden är blind, på vilket sätt är den blind? Jag har faktiskt gjort en lista som bygger på Erin Lockwood som är professor i statsvetare faktiskt på University of California, som hade en artikel i Project Syndicate häromdagen där hon listade olika, eller inte listade, hon skrev om olika potentiella skäl till varför det kan vara så att marknaden just nu missar det här. Om man då menar att de missar någonting signifikant i alla dessa dramatiska ting som vi har varit med om. Så jag har tagit mig friheten att lista hennes punkter till en lista och döpa om dem lite. Så jag tänkte vi skulle ta dem punkt för punkt, om det är okej med dig, Claes. Så let's go. Så det första skälet till att marknaden helt enkelt inte reagerar på all den här dramatiken är att vad jag har kallat då för ja men han skojar bara ändå. Och det är liksom att marknaden har lärt sig att det är det här taco trade, Trump always chickens out, som vi har pratat om flera gånger. Att marknaden gör bedömningen att man ska inte reagera på det här för att Trump må komma med relativt kontroversiella utspel om jättehöga tullar, men han ändrar sig alltid och backar till slut på de viktigaste grejerna. Så att den här skutan seglar faktiskt åt rätt håll, eller det håll som marknaden vill ändå, och det spelar ingen roll att det står liksom en ganska excentrisk kapten och liksom vrålar om olika saker, utan riktningen är ändå rätt och allt det där vrålet är mest på skoj ändå. Vad tror du om det som förklarar? Ja, alltså den känns svår att köpa när det gäller tullarna, för det tror jag ingen som tänker sig att det här kommer reverseras. Nej. De tullar som ligger nu, som ju någonstans mellan 15 och 20% på amerikansk varuimport, att det skulle under Trumps mandatperiod eller ens i närtid, men liksom åren bortom det är svårt att säga att det kommer reverseras, för att nu är det ju trots allt så att det kommer innebära en skatteintäkt. Hur stor den blir får vi se. Om det påverkar importen så att säga, så den sjunker, så blir det mindre. Men det tror jag inte att marknaden tänker sig att det här är en tillfällig skatt, utan den är nog permanent. Men får jag också med sig att det finns lite mindre behov av åtstramning i budgeten inom andra områden. Och det betalas ju förvisso av importörer, men det är oklart vem som till slut sitter med notan. Och importörer är ju trots allt inte en majoritet av amerikanska företag. För att importen, överhuvudtaget utrikeshandeln, är ju inte lika stor som för länder som Sverige till exempel. Så att man kan nog liksom tugga i sig den lite grann. Men som förklaring till bristen på panik. Ja, alltså, absolut. Så när det gäller andra attacker på Feds oberoende, då tror jag man tänker att det där kanske inte nödvändigtvis att han måste chicken out, men det är ju liksom svårt att veta hur gör man för att ta bort oberoendet hos en centralbank som Fed. Det är liksom inte någonting som görs i en handvändning. Så att det är nog snarare att delvis att han snackar mycket och delvis att det är svårt att se vägen dit inom överskådlig framtid. Men sen också att man kanske tänker sig, och så här har ju marknaden tänkt om andra saker för att ja men om det blir riktigt dåligt, det kan bli riktigt dåligt, men om det blir riktigt dåligt då kommer han backa. Att man liksom litar på det utan anledning, men man kan ju få för sig sådana saker. Centralbanken kommer alltid gå in med sedelpressen om det går jättedåligt. Alltså sådana saker har ju marknaden fått för sig förr, och ofta har den ju fått rätt och ibland har den fått fel. Men det skulle ju kunna finnas en sån idé kring liksom Trump bara skojar. Går det åt pipan så kommer han ändra sig. Och det vet man inte. Nej. Så det är kanske... Så både och kan man svara där då, tycker jag. Ja, kan vara en blind fläck. Okej, nästa potentiella blinda fläck är att man helt enkelt tycker att Trump har rätt.
Alltså man tror från amerikanska näringslivets håll och som förklaring till att man inte har panik just nu och inte haft så mycket panik. Att man tänker att expansiv finanspolitik, avregleringar och visst stora nedskärningar i forskning, det är kanske inte så stort problem. Det där är väl lite socialistiskt kanske. Och centralbanken, vem gråter över liksom lite attacker på en oberoende centralbank? Det är ändå rätt så att säga policyriktning. Det här kommer nog bli bra. Hur mycket av det ser vi? Ja, och det tror jag egentligen att det är vissa delar som kanske är snarare neutralt för marknaden, det vill säga det påverkar inte, det är inte nödvändigtvis så att man tänker att det där är positivt, men det är områden som kanske inte direkt slår in på företagens vinster då, till exempel, eller ens obligationsmarknader. Men i övrigt så lite grann som jag uttryckte tidigare, liksom att man är nog tycker att det här är en administration som ändå är pro näringslivet. Ja. Och även om det sker med vissa medel som man kan tycka inte riktigt kommer få, så är det ju så ändamålen helgar medlen. Ja, så det kan finnas en del av det. Blindfläck nummer 3. På lång sikt är vi alla döda. Det är ett Keynes-citat. John Maynard Keynes, den stora engelska ekonomen. Jag sitter ju här i London idag. Men det är den här idén att visst, det är Trumps politik, kanske marknaden och näringslivet tänker, den kommer att kosta. Det här är nog inte bra för ekonomin att till exempel skära ner så här mycket på forskningen. Men den kostnaden får någon annan ta. Långt in i framtiden. Nästa kvartal är vad jag tänker på, och här så kommer det inte spela någon roll, och det är det jag har mitt fokus på. På lång sikt kan vi prata om vad den här politiken innebär, vad de här tullarna innebär, men det är inte mitt problem just nu på mitt bord. Och att det här skapar då en slags blindhet. Och det tycker jag går ju igen i alla cykler, och vi har ju pratat statsskuld tidigare, det kommer vi fortsätta göra, för det är ju ett av de stora ämnena i vår tid, kan man säga. Och så det här är ju inte specifikt för Trump, utan det gäller ju generellt. Man har länge förstått att amerikansk budget och amerikansk statsskuld är på en bana som inte är uthållig. Men det är inte nödvändigtvis just det här året som det blir ett problem, och då kan man liksom sparka den där burken ner för vägen, om vi ska ägna oss åt anglosismer. Så att det är helt klart så att det där går, det är inte bara så att det är någon annans problem, för det kan det ju vara, men det är ju det där med framtiden, att den är så oviss. Så det är ju en sak bland många andra osäkerhetsmoment som kommer att hända i framtiden. Och då är man tillbaka i fågeln i skogen och i handeln. Så att det jag tror att det kännetecknar ju marknaden generellt. Och vi har ju sådana klassiska exempel på saker som var, jag menar, det fanns ju ett antal, jag menar inte att det var en majoritet, men det fanns ju de som varnade för IT-kraschen 2 år för tidigt, eller kanske 3 år för tidigt. Det här är helt ohållbart. Men det tog tid att få rätt, och då är man tillbaka till Keynes, och innan marknaden kan vara irrationell längre än du kan vara solvent. Ja, så att det är ju liksom, och i och med att det är så har man inte lyxen att titta för långt in i framtiden. Nej, precis. Men det skapar den här typen av bias som gör att man kanske missar det här jätteuppenbara problemet som Trumps ekonomiska politik kan vara, det vet vi inte. Ja, och jag tänker så här, man ska inte förvänta sig att det syns i marknaden. Nej, okej. Om man inte tror att konsekvenserna är ganska nära förestående. Så blindfläck nummer 4 skulle kunna vara kaos går att tjäna pengar på. Man gillar kaos mer än vad vi tror att man gillar kaos. Alltså när det svänger så finns det möjligheter att trada, utnyttja prisskillnader och så vidare. Och den här idén som kanske många av oss som skriver om de här sakerna, så här, näringslivet och marknaden vill alltid ha stabila spelregler och tydlighet. Det kanske de inte alls vill. De kanske älskar att det är kaos. För då finns det mer möjligheter. Och det är även på den politiska sidan, att liksom storföretagen i USA kanske då tänker att visst, det är liksom väldigt konstig politisk miljö just nu, men det finns också möjligheter i den. Om jag spelar golf med Trump så kan jag få en jättestor skattesänkning imorgon. Hurra! Och att det här gör det svårt för näringslivet att kollektivt mobilisera mot saker som näringslivet under normala omständigheter nog hade gått ut och lobbat gemensamt mot mer än vad man har gjort de senaste 6 månaderna. Vad tror du om det här? Att man ser möjligheter i kaoset, både från marknadens sida och från amerikanska företags sida? Alltså, men vi har ju inte kaos nu. I alla fall, alltså, marknaden är ju inte kaos, utan marknaden är ju snarare... Nej, jag menar verkligheten, Claes.
Ja, precis. Så att, även om man tänker sig att finansiella marknader gillar kaos i bemärkelsen att det är hög volatilitet, så är det inte det vi ser, utan vi ser tvärtom en väldigt trygg och lugn marknad. Så det köper jag inte att det skulle vara, jag menar, och dessutom kritiken, kanske framförallt från finansiellt håll, alltså bank-vd:ar och så vidare under våren, den var ju kanske lite förtäckt, men den var ganska skarp, inte bara från de som traditionella Trump-bärsarna, utan även folk som kanske som kände att det här är inte bra. Möjligtvis kan man tänka sig att vissa gillar att kunna vara tjenis med presidenten, men jag tror inte man kan säga att vare sig näringslivet eller finansiella marknader gillar osäkerhet. Det finns absolut aktörer som tjänar på det, men marknaden kommer straffa en osäkerhet som innebär väldigt otydliga spelregler om dem, som det ju var under våren. Nu är det ju trots allt det, att det är fortfarande osäkerhet. Kommer komma nya policies som är oklara och kanske verkar kontraintuitiva. Men nu har vi tullar på plats. Det är mindre osäkerhet nu när det gäller tullar än det var i våras. Och marknaden gick ju ner i våras när det var hög osäkerhet och har gått upp sedan dess när det är mindre osäkerhet. Så att där säger vi nej. Och med vi menar du Claes Måhlén? Ja, okay. Majestätis vi. Nej, för det här är en hypotes som kommer från en statsvetare, men finns det ändå jag köper vad du säger om marknaden. Vi vet att marknaden gillar kaos, men det har just inte varit kaos på marknaden, så att i det här fallet förklarar det inte saken. Men finns det ändå inte någonting i det här, och det är sånt som statsvetare gillar att prata om, liksom att kollektiv mobilisering är svårt för att alla i många sammanhang, men i det här sammanhanget skulle man kunna tänka sig att jag som enskild vd har i den politiska miljö som finns nu i USA möjligheter att via individuella kontakter med administrationen få ut saker för mitt individuella företag, och det gör att mitt intresse att gå samman med alla andra amerikanska företag och protestera mot X som vi alla tycker är dåligt blir mindre. Kan det ligga någonting i den typen av dynamik? Ja, det kan det väl kanske göra, men samtidigt hur ofta går amerikanska företag tillsammans och liksom driver frågor? Det känns inte som det är någonting som brukar äga rum. Jag tycker de borde skriva en debattartikel ihop. Ja, men så att jag tror att det är klart, alltså företagsledare nu ser ju till, och det är det man ser, och det kan man ju absolut se risker med på sikt, att alla liksom ser till att inte gå emot presidenten eller att inte uttrycka sig på ett sätt så att man kan få presidentens vrede över sig. Och det finns ju helt klart risker med det, men företagsledare kommer se till att det specifika bolaget gynnas i den miljön. Och det, så det... Ja. Okay. Nej, du tror inte på den här att de gillar kaos som skäl till att de är blinda för det som pågår? Jag är inte säker på att man ser det som att det är en bättre miljö än tidigare, men givet miljön så tror jag att man tänker att så här måste man agera. Okay. Den här då, blindfläck nummer 5, eller potentiell blindfläck. De har dåliga modeller. Nu snackar vi, eller hur Claes? De här riskmodellerna som används är dåliga på att ta in externa chocker generellt. Man kategoriserar det här långt in i framtiden, eventuella 10 fåglar som dör för att de får en tullsats i huvudet. Det kategoriserar... Vilka metaforer! Ja, jag vet, det är fantastiskt. Man kategoriserar det här som något långt borta i den okända statistiska svansen. Och därmed blir det inte någonting som man liksom tar in i sin riskmodell tillräckligt mycket, eller det dyker inte upp tillräckligt mycket. Det flaggas inte tillräckligt mycket för det i de riskmodeller man har till sin natur, och det gör att i en tid där väldigt mycket kategoris av det som pågår sker som en konsekvens av just externa chocker, så blir det liksom en blindhet som skapas av den här typen av riskmodeller. Paul Krugman, som jag vet inte är din favorit, men han har ju faktiskt fått Nobelpriset i ekonomi, har ju sagt det någon gång som att Markets Act... Jag vet inte om har vi pratat om honom? Vi har pratat mycket om Paul Krugman. Ja. Och du blir alltid så störd varje gång. Så att därför så... Ja, han har i alla fall sagt Markets act as if everything is fine until it's blindingly obvious it isn't. Och det ligger väl ändå någonting i? Ja, men vi är tillbaka till den här. Så jag tror att det är liksom ofta tacksamt att bärsa marknader, men man får ju komma ihåg vad som går att vad man ska förvänta sig är i marknadsinformation, och jag tror att de här stora händelserna och förloppen
de är inte marknaden bra på att prissätta. Nej. Det kan man säga, det är liksom ett historiskt faktum. Och någonstans kan man säga, tror jag kanske också att om marknaden skulle vara bra på prissättare så skulle mycket av det inte ske. Så att kanske snarare så att men om marknaden sätter priset rätt och man slipper excesser, de gångerna som marknaden gör det, då får vi inte de här chockerna. Så att det kan ju också vara så att marknaden har prissatt vissa saker rätt och så har vi sett till att undvika vissa katastrofer. Så man kanske är överdrivet hård mot marknaden när man missar då förvisso ett antal stora omvälvande kriser. Men det, så att absolut, det är klart att framtiden är oviss. Och har vi modeller som förklarar framtiden med någon exakthet? Nej. Men det känns nästan som en Nej, men det är väl inte frågan. Frågan är väl snarare utifrån det här, lever vi i eller säg så här, hur sannolikt är det att USAs demokratiska institutioner är ur funktion om 4 år? Det är liksom inte lätt att sätta en procentsiffra där. Nej. Men det gör ju inte sannolikheten. Ingen skulle för det hela säga mindre. Nej, det finns ju en sannolikhet om man har perfekt information i perfekta modeller. Men jag tror inte någon skulle säga att det är liksom i närheten av 50%. Men skulle man kunna säga så här då? Är det så att vi lever i en tid där externa chocker, politik och geopolitik spelar oproportionerligt stor roll, samtidigt som just de riskmodeller som används på marknaden är fundamentalt dåliga på just detta, och eftersom just externa chocker spelar en större roll i vår tid så blir de här riskmodellerna mindre att lita på? Frågetecken. Ja, men så kan det vara. Absolut. Att vi har ännu inte anpassat oss till en värld där geopolitik är en faktor. Utan vi är kvar i, kan man säga då, i perioden som var egentligen före Trump 1 primärt. Alltså när vi fortfarande hade global handel där alla var ivriga påhejade. Och nu är vi inte i den världen längre. Och det är möjligt att man liksom inte har tagit full hänsyn till det när det gäller vissa bolagsrisker och så vidare. Ja, men där känns som vi var lite eniga i alla fall, att de här modellerna är dåliga. Sista punkten på den här listan. Dåliga? Inte riktigt fullständiga. Nästa punkt. På den sista potentiellt blinda fläcken. Marknaden reagerar egentligen inte på information. Den reagerar på hur den tror att andra ska reagera på informationen. Vilket gör det här farligt, inte minst i den nuvarande situationen. Det här är också John Maynard Keynes. Att helt enkelt att förutspå vart marknaden rör sig handlar inte om att förutspå vart marknaden rör sig, utan om att förutspå vad andra tror att marknaden ska röra sig. Då vinner man på marknaden. Ungefär, jag parafraserar fritt här, men det är ungefär det han både sa och skrev. Det ligger väl någonting i här, att det kan sitta väldigt många personer med mycket kapital och vara skitoroliga för den politiska utvecklingen och vad som sker med den ekonomiska politiken, men samtidigt tänka, ja men alla andra sitter ju still i båten, så då är det väl det jag ska fokusera på. Vad tror jag om vad andra tror, inte vad tycker jag själv. Ja. Timing is everything, som vi brukar tjata om. Ja. Nej, men det är absolut, det är väl... Claes. Ja, vi på marknaden. Kanske, den här gången. Den här gången, i och för sig, ja, sant. Ja. Nej, men visst är det så. Att det gäller ju att på ett... Alltså, det gäller ju att förstå hur det här i någon rimligt tidsperspektiv ska ändra förutsättningarna. Och det är ju superkomplext. Ja. Alltså man kan ju gå tillbaka till, utan att nu blir så här alarmistiskt, men man kan ju se under naziåren före andra världskriget så var det ju liksom inte... Alltså det var ju en period där börs och finansiella marknader, de var ju inte lika utvecklade som de är nu. Men även i Tyskland liksom gick starkt. Det var ju ordning och reda. Alltså det kom in en stark man, fascist förvisso, men det blev ju liksom lite rättning i leden, tydligare spelregler och saker och ting rättades till. Kunde man tycka då var bra förutsättningar för företagande. Eller så var det i alla fall marknadens tolkning då, om man ska försöka tolka den. Och då missade man ju så att säga
skogen för alla träden eller någon annan metafor, möjligtvis kanske någon lite mer dramatisk. Men så att det är liksom, historien är full av exempel när man har svårt att se det här stora skeendet. Och det är ju det som vi inte vet, är det här, hur omvälvande är det här? Jag var inne på det i början. Ja, tullar är nog här för att stanna när det gäller USA åtminstone, men vi har ju inte sett att andra länder bygger murar, alltså tullmurar. Den är ju ganska isolerad till USA än så länge. Det fanns ju en risk i början på året som ju bara delvis har materialiserats. Det var ju det att när USA har de här tullarna, då kommer det bli mottullar och då är vi ett globalt handelskrig. Hade det varit så, då skulle inte marknaden vara lugn. Då skulle det varit fortsatt väldigt kaos eller kurser ner. Utan här har det ju isolerats till att det är en amerikansk företeelse. Det är världens största ekonomi förvisso. Men de är liksom inte den enda aktören i den globala näringskedjan. Och resten, än så länge, rullar på ungefär som tidigare. Ja, och där har jag sett ett par analyser de senaste veckorna som jag tycker ändå det ligger någonting i det tonläget ungefär att liksom, i första ronden av tullkriget så har globaliseringen faktiskt, eller frihandeln faktiskt vunnit mot Trump i bemärkelsen precis det här du säger att ja det är USA och det är än så länge isolerat ganska mycket till USA och i övrigt så har man inte fått de här svaren från världens andra länder. Så det ligger det kanske någonting i, men många potentiellt blinda fläckar för marknaden. Så får vi se om den ens var blind eller om det liksom aldrig blev någon kaos och katastrof av detta. Men precis som du säger, timing is everything i de här frågorna. Nu går vi vidare. Jag var i Milano förra veckan, Claes. Och, en härlig stad. Jag tycker den är lite underskattad. Nej, den är inte underskattad längre. Det här är hela min poäng, Claes. Jag var där för att jag skulle hålla en föreläsning och åkte ganska snabbt in och ut. Och det är jättetrevligt och underbart i Milano förstås. Men sen så när jag kom hem och skulle hämta mina barn hos grannarnas, eller utanför byn som hade hjälpt mig hämta och lämna dem när jag var borta, så säger direkt mamman i den här familjen, hur var Milano? Såg du alla miljardärerna? För det är det som Milano, med de konnotationerna som Milano just nu kommer här i Storbritannien. Det här är liksom påstås i affärspressen vara platsen dit de superrika just nu flyr. Och den här mamman till min sons kompis, hon jobbar på en stor internationell bank med närvaro i London. Och hon sa direkt att det var åtminstone 12 personer som hon personligen kände kände till inom den här banken som hade flyttat till Milano senaste året av skatteskäl. Så att det här är... Alltså britter? Britter, ja. Och det här är en stor diskussion. Milano, det är så det diskuteras i brittisk affärspress som liksom platsen dit de superrika flyger för att Labour-regeringen här i Storbritannien drar åt olika skattelättnader eller skattemöjligheter som gjorde att man inte behövde skatta framförallt på utländskt kapital och så vidare. Och samtidigt när det här sker i många länder så går Italien åt andra hållet och har gjort det ganska fördelaktigt att komma dit. De har någon slags platt skatt. Så Milano är alltså inte bara trevligt utan även nu rykte om sig som den nya frihamnen för världens superrika. För det var mycket prat i veckan om världens superrika, Claes. Forbes Global Billionaires List har kommit ut och där såg jag en intressant vinkel i Financial Times. Den har man gjort sedan 1987. Vet du hur många Global Billionaires som det fanns på listan då, som det fanns att lista? Oj, ja, men det är jättesvårt att gissa. 100 dollar. Ja, precis, dollar. 140 namn. Och jämfört med årets lista som innehåller 3000 namn. Så det är en viss skillnad. Det är fler i den här kategorin. Och då kanske inte konstigt att det blir en politisk fråga som här i Storbritannien, som i Italien och även i Frankrike. Jag vet att du ska till Frankrike nästa vecka, eller hur? Men en av de stora ekonomiska diskussionerna där är ju en ny förmögenhetsskatt. Ja, alltså överhuvudtaget att få in några pengar till statskassan är ju det är en stor fråga. En stor fråga, precis. Nej, men, och där blir ju förmögenhetsskatter
det blir ju politiskt tacksamt. Och det här är ett förslag på en 2% skatt på förmögenheter över 100 miljoner euro, är vad jag har kunnat läsa mig till här, som kommer från någon sorts, han kallas för kändisekonom. Det är hög densitet av så kallade kändisekonomer i Frankrike, Gabriel Zucman, och det bygger på ett förslag från Elizabeth Warren som är demokratisk senator i USA. Så det här är ganska mycket. De som backar den säger att man kommer dra in 20 miljarder euro om året, att det kommer vara 1800 hushåll som betalar den och att det här kan liksom gå till försvaret istället. Och sen många som är emot, men till och med då, det förenar ju höger och vänster. Nationella fronten är också för en variant av det här. Men du får undersöka det när du åker till Frankrike. Vi får höra med dem vad de tycker. Ja, det är ju intressant. Det är inte många länder som har förmögenhetsskatt i den rena formen. Så det blir ju ofta lite problematiskt med kapitalet. Alltså, fastighetsskatt är ju vanligt. Sverige sticker ut där, kan man säga. Men just förmögenhetsskatt, alltså på rent kapital, det har ju liksom inte varit så himla lätt att hålla fast vid. Samtidigt, du säger att vi lever i en tid där de stora underskotten är kanske liksom den dominerande ekonomiska frågan på många sätt. Då kommer ju den här typen av frågor, om det då har blivit väldigt många fler superrika. Alla kan inte bo i Milano, en del kommer kanske flytta till Milano, men då kommer idéer om att de ska betala mer. Men på detta tema och angående Milano, veckans lista, 3 andra ställen att flytta om man är superrik. Plats nummer 3. Tangiers internationella zon. Det var mellan 1923 och 1956 som Tangier i Marocko styrdes av en internationell kommitté som inte kunde komma överens om någonting egentligen, förutom att ingen skulle behöva betala skatt. Och det här blev liksom ett allmän röra av miljonärer, smugglare och spioner. Så det är ett tips från historien på ett sån här plats. Plats nummer 2. Jag skriver inte upp den än. Nej, du måste tidsmaskinsåka lite, tror jag också, för att verkligen uppleva det. Men, men det är ett historiskt exempel. Plats nummer 2, en annan plats i Italien, Livorno på 1600-talet var liksom en frihandelshamn främst mer än ett skatteparadis. Men det var också en plats där man inte blev förföljd på grund av religion, så det var en annan sak som drog. Så att väldigt många judiska köpmän kom dit, och det var dessutom inga frågor om var ditt silver kom från, så att det här var en plats där man parkerade sina förmögenheter och som då skapade en intressant miljö. Så att en annan plats i Italien. Anti-money laundering-myndigheten var inte så stark där. Jag tror inte det. Jag ska inte säga att jag är expert på det här, men det är ett annat exempel på. Men framförallt liksom en frihandelsplats. Men nu, plats nummer 1, andra platser att åka om du är superrik istället för Milano. Mount Athos i det gamla Byzantium, ett kloster på 1000-talet som var ett intressant form av skatteparadis där man hade en regel att om man donerade alla sina pengar, alltså hela sin förmögenhet till klostret och liksom blev munk, då behövde man visserligen bli munk, men du behövde inte heller betala skatt. Man hade ju ingenting att betala skatt på. Man har ju gett bort alla pengar. Ja, fast det där var man ju lite... Du förstår. Nej, jag förstår. Tycker det var inte nummer 1 på listan för mig. Vad är det du inte förstår? Du gick i kloster och du gömde din förmögenhet i klostret. Okej, så det var, man hade, men okej. Ja, precis. Genom att liksom, man donerade den inom situationstecken. Alltså, du har uppenbarligen ingen kompetens. Och sen fick man spendera den på deras restaurang. Jag vet faktiskt inte. Men du har uppenbarligen ingen kreativitet när det gäller det här med att tänka kring spännande olika skatteparadis för de superrika. Men det är lugnt, för det är andra som har gjort det genom historien. Ja, Milano, har du hittat något? De har hittat någonting, ja precis. Och det är väl en kombination av hur den är... Och det är inga krav på att vara munk för att få flytta dit, antar jag? Nej, det är det inte. De har ju rätt åt lite. Jag tror att den här engångsavgiften som man måste betala om man kommer dit med utländska förmögenhet har de dubblerat, men den är ändå så att säga platt liksom, så att det är ändå väldigt fördelaktigt. Men det är ju intressant där att just Italien går åt ett annat håll, medan Storbritannien och Frankrike liksom drar åt
gällande de superrika. Men det här är förstås viktigt i en annan större fråga i en tid med fler och fler globala dollarmiljardärer. Vi har pratat om blinda fläckar, vi har pratat om olika skäl till att marknaden och storföretagen eventuellt inte ser de problem som byggs upp i USA. Vi har gått igenom ett par av dem. Jag vet inte om vi är riktigt eniga, men vi har väl konstaterat att marknaden har varit blind för, men att vi inte vet om den är det just nu förrän längre in i framtiden, vilket gör att vi hamnar i precis samma position av att vi kan inte säga att någonting är dåligt förrän det är liksom extremt uppenbart dåligt. Det här var veckans avsnitt av Världsekonomin i alla fall, och vi är tillbaka igen nästa onsdag. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.